Jo, jag hade väl långt lyssna där så. Så man tänker att klaxuskappingen det är ju inte det största som är för fotboll men jag hade att det funtlat. Jag så börjar kappingen när vi och får finna vändningar istället för att spela köra. Det är nog det viktigaste vi kappingen. Men vinnarna till nästa. Det ska öliga gott täcka köra. Var det bara en aggressiv Ja, det här var inte jag vill säga. Jag hade kardio gott chockna där. Jag hade det gott li och jag tar se att det hade det kardio bara och man arbetade väl allt. Det hade ju var månader det. Klaxkappingen blev nog ett återvändande tilltag. Vad helt om tilltaget? Jo, att det väl då säljer det så det går över och fortsätter när jag spelar och det går men ja, jag var kanske inte chill över. Det var man så svart för men det är fint tilltag för att få som jag har inte laddat då i kappingen och som man är fyra och få några fina vändningar det för sig. Du har alltid löst spalt vi OIF, nu spelar du i EP. Vad är orsaken till det? Jag var inte, alltså, jag tycker man spelar en 15 år direkt och sikkert för ringde några vänner och det är inte man för tillbud från en topplig så helt det skulle täcka ja. Jag bestämmer vi skulle av fjällmedlen till att vara en av mästarkandidaterna i år. Hur ser vänner till EP i år? Ja, nu är det nog snudger här men det är dock inte viktigt att det är steg det enaste att vill vinna bestämmer. Rockne ja så. Jag hade det att vi ska föra ett som är först och främst landskapingen och så allt annat gott att rätt. Men jag var ju köra kaféla, jag kan förstå att ta det men det hade jag för mig ska få ett. Tack för det, gå ett namn framöver. Jo tack, så nice.